Älskling, du har inte laddat kameran här ju. Jag? Ja. Jag slarvit av mig. Om jag hade haft den uppgiften så hade det varit det. Det är bara 21% kvar av batteriet. Nu har vi varit och betalat och nu ska vi åka vidare. Det kostade 57 euro tror jag sa, va? Ja, 57 euro för 3 nätter. Då är det... Förmodar jag vet inte, hon frågade inte ens om vi hade hund. Hon frågade om vi hade haft elektricitet. Så det tog hon betalt för. Så nu är det bara resten kvar. In med markisen. Bordet och den där mattan och stolarna och det. Mattan är ju smutsig som fan. Och så den också, ja. Mm. Tjänare alla hubben-lovers. Dags att lämna La Fabrica Dolores Art Living Events. Det var ett jäkla långt ord. Men jag tror faktiskt adressen är så. Det här ligger ungefär 10 mil sydväst om Altea. Mellan Santa Pola och Torrevieja kan man säga. Och så 1 mil in i landet. Där har ni La Fabrica Dolores. Mitt ute bland odlingar och åkrar och så. Ligger faktiskt riktigt bra till. Man hör fåglarna kvittrar mer än vad man egentligen behöver skulle jag säga. För det är ett jäkla liv där. Det är sånt liv på fåglar och syrsor och ja. Men det är mysigt på något sätt. Går man upp tidigt på morgonen så ser man hur daggen lättar från dimman lättar från de här små fälterna som är runt omkring. Riktigt häftigt faktiskt. Ja, i alla fall dags att plocka ihop och åka därifrån. Och när vi ska tömma gråvatten och toa blir det inte riktigt som vi har tänkt oss. Men ni får se vad som händer där. Vi åker ner till kusten och där finns en jättetrevlig ställplats. Den är på ungefär 60 platser tror jag. Men man bygger faktiskt ut den ställplatsen så det kommer bli en jättestor ställplats intill. Och det börjar bli färdigt. Det kan vara bra att veta om det. Det kommer bli mycket platser där framöver. Vi käkar god mat och jag badar faktiskt. Det var jäkligt gott i havet. Riktigt gott. Så häng med på dagens episod. Det blir trevligt det tycker jag. Häng med nu. Så det går inte att tömma toan heller då? La Fabrica heter ju det här stället. Har jag rätt? Ja. La Fabrica. Kortfattat kan man ju säga att det är en trevlig ställplats. Det är ingen camping, det är en ställplats. Det som jag gillar här, det är ju poolen där. Speciellt när det börjar bli sommar här nu och det är varmt. Det var jättevarmt i poolen så det är riktigt skönt att kunna ta ett gott dopp i poolen någon gång emellanåt. Sen ett annat plus då, det var väl lite det som gjorde hela den här ställplatsen. Det är ju den här fabrikslokalen eller vad man ska kalla det som de har här. Så de har inrett då i olika bås och ja, väldigt mysigt. Till och med ett litet gym hade de där och så en bar. Och allting är, vad säger man, inte gör det själv utan ta själv liksom. Man tar det man vill ha och så betalar man i en liten burk då. Så väldigt laid back. Och om vi är inne på laid back så kanske det påverkar lite
hur det ser ut runt omkring. Det är ju inte så att man har gått och krattat och fixat och kört med trimmen och så vidare, utan här behöver, hade jag haft den här ställplatsen så hade jag jobbat mer på att försöka få till det så att det är finare runt platserna, speciellt på den sektionen vi står nu. Den andra är det ju grus och där ser det bättre ut då. Toaletterna är jättefina. Det finns 2 toaletter. Nu var det bara en toalett som funkade. 2 duschar. Och nykaklat och fint. Jättetrevligt. Dock känns det inte som man städar varje dag där inne. Vilket är... Alltså det stör mig lite grann. Stora hårtussar som jag såg ena dagen var ju kvar andra dagen och sådär. Så att det kunde man göra mycket bättre tycker jag. Men i det stora hela så måste jag säga att det är en trevlig plats. Det kostar ju inte mycket heller. Utan man försörjer sig väl lite grann på de intäkterna man får i den här stora lokalen då. Och ett jäkla drag och massa folk där inne. Så att då får man väl in en hel del stålar på det. Nej, men jag tycker det var kul. Jag kan tänka mig att komma tillbaka hit, så inget snack om den saken. Den här platsen vi fick var jättemysig med palmerna och träden runt alltihopa. Och alla fåglar och allting som kvittrar. Det är jättemysigt. Men nu ska vi åka vidare några dagar till och vi har inte bestämt något. Hade du något att säga där, Alicia? Hon tycker att det är dags att åka nu och inte snacka så mycket. Ja, vi ska åka in där nu och tumma gråvattnet och så kanske fylla på lite vatten och så tumma toan igen. Vi ska tumma. Och så får vi se var vi hamnar. Nu fick vi en erfarenhet rikare som aldrig jag var med om. Det gick inte att tumma gråvattnet för att de har en tank på gråvattnet och den var full. Så det var ju... Det är lite manjana där tror jag. Det var ju lite slappt måste jag säga. Och snopet också. Nu har vi ju full gråvattentank. Så nu måste vi åka och tumma den. Toaletten fick vi tömt och tankat vatten. Men vi fick inte tumma gråvatten. Nu ska vi tydligen åka höger då. Ja. Spännande. Inga bilar. Nej. Då åker vi. Det här såg vi inte gå när vi åkte förbi än, så att det stod La Fabrica där. Jo, Ja, du sa ju det här kan man ju gå in, sa du. Ja, men jag menar när vi kommer bilen här. Nej, det såg vi inte. Det tror jag inte. Jag tog faktiskt en citron som växte vid vägkanten och den var så saftig alltså. Jäklar vad saftig den var. Inga flamingos. Jo, på andra sidan var den. Det är alldeles rött. You got me acting out. You. Oh, tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cool. Oh, it has to be you leaving writings on the wall. Promise me roses and a hungry haze, but now there's only... Bara de gräver med bulldozarna salt där. Det ser lite vitare och finare ut i där liksom. Det är skitigt utan bort. Sandra. I can't even whisper and it's hard to see. Don't take my hand and wake me and tell me it's a dream, a dream, the worst kind you've ever dreamed. Don't wanna lay another night here. Don't wanna walk another mile. I just can't. Please don't make me do it. I
much to lose, too much to lose. Now lay me in the wilderness to dry a bit to your sweet caress. I can't weep no more. Willow trees have died and the last horn lark will fly. Got me feeling dusty, got me feeling dusty. Please tell me it's a dream, a dream, a dream. Worst kind you've ever dreamed. Ja, nu har vi varit inne och tömt gråvatten här. Och vi har fått en plats hänvisad. Så att nu ska jag baxa in bilen här. Vi får se hur det går. Är träden i taket eller? Nej. Hur mycket plats? Vi behöver ju ha lite... Det är inte mycket... Nej. Vi har inte mycket mer att göra på sidan där eller? Så, då var vi framme, en ny ställplats och här var också jättetrevligt. Vi tog en liten promenad ner till stranden som ligger alldeles här. Bara 150-200 meter ner så ligger stranden. Och precis där man kommer ner vid stranden ligger en strandbar också. Och så går det en... järnvägen går där. Det är samma järnväg som går till Altea tror jag. Ja, Trammen. Ja. Trammen, ja. Det känns jättebra. Enda problemet var att när jag kopplade in kabeln nu och drog på AC:n så gick säkringen. Jag tror det var när jag drog på AC:n. Men den här AC:n drar, det stod att det var 8 ampere. Och AC:n drar inga 8 ampere på långa håll. Älskling, har du varit gått på stranden? Så vi får se när hon kommer tillbaka. Såklart så gick ju hon på rast nu. De stänger klockan 2. De öppnar inte igen förrän klockan 6 vet du. Va? Jag provade ett annat uttag, det var ingen ström där heller. Så kan hela stället har gått nu. Ja, i alla fall en stolpe. Du har ett glas rosé till. Nej, det var för sött, men jag ska ta... Nej, men det är inte så det halvtomt. Ja, jag tyckte det var för sött. Men älskling. Ja, jag ska ta en öl. Nu är det varmt, det är nästan 25 grader i skuggan, så att det är 25 grader i skuggan, så det är jättevarmt. Ganska små platser var det här också, så... Ja, busunge. Men det går att få ut lite markis gör det så man kan sitta i skuggan. Vad gott. Ja, titta här vilken fin macka jag fick. Med tomat, olja och salt. Jag ställer den där ifall du vill ha med olja. Så nu har jag tagit en komma fram-bira, så nu ska jag faktiskt ha lite kaffe. Carola vill ha lite kaffe också, så att vad passar inte bättre än lite espresso-kaffe nu då.
tar vi muggarna här som min mamma har målat en gång i tiden. I vågor på. Kolla här. På Ica hemma skulle man köpa en låda med obakade wienerbröd. Oj. 60 wienerbröd för 250 spänn och så stoppar de i ugnen när du kommer hem. Vad fräckt. Tack, Eskil. Läsglasögon. Det måste jag ha nu för tiden. Så de åker alltid med ner i väskan. Min lilla väska som jag har runt halsen när vi sticker ut. Nu ska vi ut och cykla en sväng igen. Och Karo vill äta någonstans. Det vill jag också i och för sig. Men jag vill gärna ha en pinta också. Så att det är gott med lite mat och en pinta. Är det en tur ut på stan så är det med cyklarna. Vi har plockat ner cyklarna. Och gjort dem redo. Nu blev det nya planer här. Vänta lite, Carola. Men det var Alice fel, det var inte mitt fel. Va? Det var Alice fel. Hallå? Ska du följa med oss ut på stan? Till något vattenhål? Ja, okej. De är med bägge två. Och det är jättekul. Men nu, det blir lite mulet nu. Så det är lite godare temperatur och då är det ingen fara. Då tycker inte de att det blir så jobbigt. Det blir inte lika varmt. En gigantisk strand här ute. Alltså jättestrand. Den verkar vara lång. En rejäl strand alltså. Här är en bar. Ja. En strandbar. Om du vill gå och ta något som inte var så jävla tom heller. Mm. Hur långt vi ska cykla? Vi kan cykla en bra bit och kolla om du vill. Nu har vi hittat en restaurang där vi ska sätta oss. Där har de min favoriträtt. Hittar du ett käckt bord här? Kan vi sitta här? Ja. Det blir det bra. Sitter de och äter godsaker. Här har de min... Med chips var det. Du får inte gå ut. Oj, vad varm. Du får inte gå ut, du får stanna där. Här var det lite lä faktiskt. Undrar om det är den stora grejen där som gör det. Här är lite fågelskit och grejer på bordet. Ja, jag vet. Men jag vill ha en sån där salsa, nachos med cheddar och guacamole. Jag ska ta en sån här palomitas de pollo. Det är som en snabbmatsrestaurang det här. Det här var ju väldigt intressant alltså. Det var bara pang, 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 pang på. Det var lite roligt. Och så tänkte jag måste köra spanska här också nu. Nu fick vi en sån här apparat. Ja, vad heter det? Och så var jag smart och fråga, funkar den där ute också på spanska? Då svarar hon på spanska. Jag vet inte vad hon svarar. Nej, det är inget sånt där som man beställer själv så här, som man gör på McDonalds hemma. En pinta cruzcampo. Jädra majonnäs glömde jag säga till er. Det kommer majonnäs med mina nuggets eller vad de kör kyckling. En duvjävel här och repade oss alldeles nyss. Vad för något? En duva. Jaha. Och nu ligger du gott där, vet du. Ja. Var det stressigt att åka cykel? Jaha. Fick du ingen bricka? Det är ju tur att man är servitör i grunden. Jag trodde det skulle vara ringlat över det. Ja. Men så här såg det ut. Men det är såserna ligger bredvid sidan där. Det var en plutt i majonnäs. Och den fick jag extra så det var ingen där. Jag bad om få en. Ja, sa han då. Var den goda? Kyckling. Betalt ska ner. Det var ingen gastronomisk upplevelse. Nej. Nej, men jag fick ner det i alla fall och du med. Ja, jag spottade ut någonting. Gjorde du?
God morgon på er alla härliga följare. Jag tänkte jag plocka fram kameran i vanlig ordning utan att veta vad jag ska säga. Men grannarna började greja här klockan 8 i morse. Jag förstår inte varför man ska börja öppna luckor och plocka ur halva lastutrymmet och liksom smälla och banka klockan 8 på morgonen. Pensionärer som bor här och inte behöver stressa eller någonting. Man kan ha börja efter 9. Så jag har legat vaken från 8 till 8:45. Då gick jag upp. Då var jag riktigt, vad säger man, på hugget. Härligt, är du på hugget idag? Ja, så nu har vi varit ute med hundarna och när jag kom tillbaka och borstade Harley fäller som fasen. Han håller på att plocka av sin vinterpäls tror jag. Så att jag borstade honom emellanåt. Så fick jag faktiskt upp en fästing. Så här finns fästingar, det vet jag sedan tidigare. Men jag har aldrig sett en fästing i Spanien. Men nu fick jag faktiskt en fästing. Och den var rätt, den var grov i formen. Den såg ut som de svenska fästingarna. Carola hon håller på och värmer upp smöret där så vi kan smöra mackorna. Hon har lagt den så fint mot routern där. Det smälter i smör. Och jag sitter och svarar på kommentarer. Det är alltid lika kul. När man har slängt ut en ny film och läser kommentarerna. Det är faktiskt jättekul att se. Just nu sitter jag och läser Angry Seniors kommentar. De är ofta långa så där får man läsa en stund. Lena Brunsell och Skugga för dig skriver också. Thomas Karlsson, han har varit med länge. Han skriver jätteofta. Inte så långa kommentarer men han är där. Det är kul tycker jag. Kent Rydén, han är en lite speciell figur. Han skriver ingenting. Men han har 20 stycken emojis och de ligger exakt likadant varje gång. Det är ganska kul också. Och så har vi Ove Johansson som undrar om man kan åka med en 10 meters husbil över berget där vi åkte i den här filmen. Och jag tror att man kan göra det men jag tror att det kan bli rätt så trixigt och spännande. Ja. Jag menar jag tror att det åker turistbussar upp på de här ställena och man ser ju lastbilar och allt möjligt sånt. Men det är klart att det är en 180 graders kurva och du möter bilar. Då måste ju någon stanna och så att bussen eller husbilen i detta fallet kan ta sig runt och sådär. Så det är säkert inte så jäkla kul. Mona Dahl skriver också. Men det är fortfarande tidigt. Det kommer mera kommentarer, det vet jag. Nu ska vi äta frukost. Det är, vad är det nu? 20 grader i skuggan ute. Och det är så jäkla fint väder. Det skriver Ove Johansson undrar hur varmt det är. Jag kan säga att det är mellan 19 grader och 26 grader ungefär i skuggan. Jättegott. Jag tror vi ska ta en sväng ner till stranden idag också. Så det ska bli skoj. Eftersom vi ska gå ner och bada en stund idag så tänkte vi kör AC så att det blir lite svalare för vovarna här inne. Och så har jag en kamera i bilen så jag kan kolla i husbilen och se hur varmt det är också. Du har bara 200 meter till stranden. Ja, det är bara 200 meter till stranden så det är ganska nära. Du cyklar ner? Nej, det behöver vi inte. Jo, vi cyklar ner. Varför inte? Det är ju görnära. Ja, men varför ska du inte kunna cykla ner då? Du måste ju ställa cyklarna. Ja, men det är väl bara att ställa dem. Det är en strandpromenad där nere. Ja, då kan du cykla hem emellanåt så kan jag ligga kvar där nere. Jag ska kolla på skojs skull hur mycket gasol jag har. Jag har ju en mätare på tuben som talar om hur mycket gasol jag har i flaskan. Den ser ut så här. Och så trycker jag på uppdatera. 74% var det innan och nu är det 64. Det ska jag säga, när det gäller gas och LPG skaffar vi en annan hubben någon gång i framtiden, då ska vi definitivt ha LPG-gas för det är så jädra smidigt med LPG-gas. Italien är krångligt som fan men i övriga Europa så är det hur enkelt som helst. Och Tyskland är jätteenkelt med LPG. Det finns
Inte alla ställen, men på många ställen finns LPG-gas och man kan tanka själv. Det är enkelt och smidigt och så. Och reser man då mycket i Tyskland så är det ju perfekt med LPG-gas. Allt annat är värdelöst skulle jag säga. Åka omkring och leta efter någon som kan tanka svenska flaskor, ha massa adaptrar med sig, ha tyska flaskor eller andra flaskor. Nej, men det där systemet det är inte alls i närheten av att ha LPG, så är det bara. Har man haft LPG så vill man ha LPG hädanefter. Jag lovar det. Hur smidigt som helst. Och jag tror och hoppas att LPG kommer byggas ut i Sverige också. Det blir fler och fler stationer, så kollar man runt lite så finns LPG på ganska många ställen i Sverige redan idag. Så en stor tumme för LPG-gas. Jag gjorde en liten abrovinch här. Satte den fläkten där. Och så drog jag kabel ner så. Så att den hela, det är ju batterier, landningsbara batterier. Men sätter man kabeln i så här fungerar den ju hela tiden så att säga. Det tar inte batteriet slut. Så nu drar den ner friskluft både från taket. Aircondition kommer ju där och blåser i taket ner. Och så trycker man ner luften plus friskluft härifrån då. Ska det vara helt riktigt när man är i bilen så ska man ju helst stänga alla luckor när man kör AC. Men det gör vi ju inte. Skulle strömmen gå så är rutorna fortfarande öppna. Så att AC:n hjälper ju till att hålla nere temperaturen bara nu då. De fläktarna dessutom har jag på min Amazon-shop. Jag har flera stycken sådana. Sitter den där också. Och de är jättebra. De funkar till allt möjligt. Dels för att hålla bort lite kondens på rutorna på vintern. Och dra ner friskluft på sommaren till exempel. Kolla på Amazon-shoppen om ni är nyfikna. Nu börjar det bli svalt och gott här inne det. De har tränat vet du. Jädrar. Väntar du på mig här? Pucka Pucko Beach. Pucka Pucka. Inga tåg. Ja. Vi går ner och hittar lite plats att slänga ut handduken på. Tror du det är kallt? Tror du det? Nej. Vi lägger oss här. Vi ligger närmare. Tänk gå förbi de här pantunderplattorna här. Ja. Det är jättekallt. Allt är ju relativt. Det är sån här bläckfiskespar. Men det verkar långgrunt tyvärr. Jävligt långgrunt. Nej, det är mycket varmare än när jag badade sist. Nej. Det är kallt, men det är inte alls så kallt. Hornabrännan menar du? Nej, tack. Känner du nu när du har gått i vattnet lite? Nej. Fasen vad gott det var att bada. Det var riktigt skönt. Det kommer nog bli mera dopp här framöver nu. För nu känner man att temperaturen börjar gå upp i havet. Och det blir riktigt behagligt. Jag är ganska säker på att det är runt 20 grader i vattnet nu. Kanske lite varmare faktiskt. Plastmugg och en bira på Chinongito. €7 kostar en Cola Zero och en stor öl. Den var inte jättestor men 40 centiliter. Ja,
Ja, jättefint strand. Jag tänkte att tillbringa någon månad på vintern faktiskt. I de här trakterna. Ja, samtidigt så så är ju ställplatsen trevlig. Och det är inte alldeles för stor stad här heller så. Det är Jag tar en lagom. lång promenad här på när det är lågsäsong. Det är tomt här på morgonen. Ja. Stranden. Nu rullar kommentarerna in. Mycket trevliga kommentarer idag. Ja, det var ju en trevlig film. Tror du hur vovvarna hörs? Så nu är vi hemkomna från en härlig stund på stranden och strandbaren. Det var jättemysigt. Och nu håller vi på att förbereda Carolas kök här. Vi ska äta en grej som vi aldrig har provat att göra i husbilen. Så det ska bli jätteintressant. Och ni hänger med förmodar jag. Chiporanes. Det är en god... Älskling, jag ser att du ska lägga lite citron där på nu, ja. Det är till de där chipperonesarna. Ja, vad har vi här i salladen? Det är bara sallad, tomat, rädisa, oliver, salladslök. Lite salt och så fick du lite olivolja på. Mm. Jag vet inte hur ofta jag sitter och funderar på mitt eget arbete och vad jag kan göra för att få saker och ting bli ändå roligare, trevligare, mer spännande, kul att titta på. Varje gång så inser jag att det handlar bara om att förkovra sig, lära sig mera och mera. Du skulle vilja bada du. Man får inte det. Man får inte det. Här ser man ju om man bryter mot något av de här reglerna, till exempel ta med sig hunden på stranden, så får man betala 1200 euro i böter. Det är ganska mycket 1200 euro, det är 13 000 kronor. Så det är dumt att ta hunden på stranden. Eller tälta, eller elda, eller dricka alkohol, eller slänga flaskor och grejer. Sen åker man runt och så är det skräpigt som fan överallt. Ja, det är många som skiter i det. Det är värre. Skrote-Maja. Skrote-Maja. Hon bara, varför sitter vi här? Är jag snygg nu? Görfina. Ser ut som jag går i söndagsskolan tänkte jag säga. Vad säger du då? Jag säger att jag vill åka hem nu. Har du köpt det förut? Gå ner, inte just den här medicinen. Kommer de liksom? Ja, det som står på kvällsmenyn idag, det är kyckling på murikan och så har vi en grönsaksblandning med lök och paprika och grejer. En sån. Perfekt, för den är färdig så vi behöver inte stå och skära upp på oss. Den
ska vi, när kycklingen börjar bli sådär god och färdig, då kör vi den på murikan också. Och sen så ska jag ha lite nudlar tillsammans med detta. Och lite kryddor och goda grejer. Och så pricken över i lite bubbel också och dricka till detta. Så nu startar jag med det. Men nu har grönsakerna kommit i tillsammans med nudlarna. Nej, du har ätit nu. Nej, sluta. Alice. Och så trycker hon ut nosen genom gallret. Sluta. Vi tycker inte synd om det för du har fått mat. Jag tänkte jag skulle ta och filma lite här nu. Camper area heter det. Och du går och kissar? Ja, gör det. Vi går och kollar lite här tänker jag. Vi ser hur det ser ut. Det är egentligen bara 2 gånger fram och tillbaka. Så här. Här är ju infarten. Och servicehus, toaletter där Carola går. Och så är det en grillplats där borta och tömning av gråvatten. Så det är, man kan säga 1, 2, det är 1, 2 och så är det likadant på andra sidan, 3, 4. Så det är 4 stycken rader med husbilar. Jag tror det är lite drygt 70 platser här. Jag tycker det är en trevlig ställplats måste jag säga. Mycket trevlig ställplats. Här har ni gråvattentömning. Och här är ett område där man kan spela bowl och man kan grilla. Perfekt. Den står våran bil. Och här har vi toaletter. Toaletter och duschar. Damer och herrar här inne. Här är 3 stycken duschar och 3 stycken toaletter. Och det här är lite halvrisigt kan jag tycka. Inte speciellt fräscht. Men jag tror att det här stället har funnits ett tag. Jag vet inte om det är det. Här är toatumning där borta. En sommardusch där också. Så man kan gå och ställa sig och duscha om man vill. Här är servicehuset. Trevligt. En liten sittgrupp där man kan sitta och snacka skit. Tvättavdelningen. Här är det tvättmaskiner. 2 tvättmaskiner och en torktumlare. Och här är 4 platser för att diska. Och det är varmvatten på dem också. Här hänger de också tvätt. Ja, men det är ett trevligt ställe där tycker jag. Vi kan gå ut och kolla lite hur det ser ut. Mitt emot den här ställplatsen vi står nu så ska jag filma. Bygger man en enorm ställplats. Men som ni ser bakom här. Här bygger man en jätteställplats. Som fortsätter hela vägen bort till husen där borta. Så det blir intressant att se hur detta ser ut när det blir färdigt. De har gjutit stolpar vid varje plats. Jag vet inte exakt vad de ska använda dem till. Men det står en husbil där borta. Jag vet inte varför. Om det är någon som jobbar på ställplatsen eller varför. Det där står det. Det är även en ny tennisarena bakom som inte har öppnat heller. Splirrans ny. Sen är det faktiskt bredvid den ställplatsen vi står på. Där borta. Där är också en markplätt där det troligtvis kommer bli... det kommer bli den ställplatsen som vi står på kommer utökas och bli lite större. Det ser man på vägen in där man har målat i gatan så att säga. Det finns inga pilar in till den campingen vi är utan bara ut. Så jag tror att infarten kommer bli på den nya avdelningen där borta. Så att här byggs ställplatser. Här kommer vara jättemycket ställplatser framöver. Och det är ju positivt. Det är ju jättepositivt. Men det är en trevlig
trevligt område nära ner till stranden och ja, bort längs strandpromenaden där restauranger, strandcaféer och allt sånt där ligger också. Ligger perfekt. Allting på kort avstånd om man säger så. Så att inte mycket att klaga på. Det är toaletter och duschar på den här ställplatsen som är lite tråkiga. Men annars tycker jag det är trevligt. Ganska små platser också. Men man kan ta ut markisen lite grann och så. Så mina vänner, nu är det dags att börja avrunda den här en vecka nästan. En veckas tur om man säger så. Har vi varit ute. Och det här stället tyckte vi om. Alltså nu pratar jag inte generellt om den här ställplatsen utan platsen vi har vistats på tycker vi har varit trevlig. Och här finns det som vi gillar så att säga. Stranden, lite restauranger, en bra ställplats. Det är inget märkvärdigt så jag vet inte riktigt varför. Men vi kände att det verkar trevligt så vi kan tänka oss åka hit igen. Nu bygger de en ställplats till. Denna ställplatsen, de som äger den här, bygger en till rakt över gatan. Och den blir jättestor. Säkert 100-150 platser. Jättestor är den. Så att det här kommer ju växa, det förstår man ju. Så här kommer nog finnas gott om platser framöver. Åtminstone är det lite lättare att få plats här än på många andra ställen där det är små ställplatser. Sommaren har ju kommit till Spanien, åtminstone i dessa trakter, det märker man för att det är jättevarmt. Det går upp mot 24 grader på dagarna i skuggan och när det är 24 grader i skuggan då är det ganska varmt i solen. Så att man söker skuggplatser helt klart. Havet var varmt igår. Jag tror att det var uppe mot 20-21 grader i havet så att jag kommer bada när vi kommer hem till Altea igen nu, eller kommer till Altea ska jag säga. Då ska jag gå ner och bada. Sen har jag beställt lite roliga prylar också som ligger på posten så jag ska gå och hämta och det ska jag testa, det ska bli skitskoj. Amazon-prylar. Nu tömmer vi gråvatten och sötvatten. Eftersom... toaletten? Nej, det ska vi också gå och göra. Så nu tömmer vi allting och sen parkerar vi bilen och så förhoppningsvis kommer vi ut om någon vecka eller 2 igen. Tror jag faktiskt. Ja. Får vi se. Har du någonting att säga till publiken? Hej publiken! Hej. Inget mer? Nej. Men du är nöjd med det som har varit? Jag är nöjd med det som har varit. Ja. Ja. Jag gillar nästan. Jag gillar att det var så lång strandpromenad här. Ja. Så att man kan ta sig någonstans. Det var väldigt lång. Det har varit 1 mil fram och tillbaka.